niggas be the best. I know if it's a trip, I know my nigga, AKA, I'm with my whip. So, Du, det var inte dåligt, men är det okej om jag kör mellan där? Ja, ja. Ja, ja, absolut. Ja, det var ju inte riktigt så här jag hade tänkt mig. Ja, jag kör lite emellan bara. Ja, okej. Okay. Ja, ja, ja. Ja, tack till. Ja. Det är okej, va? Ja, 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 ja.